Ditt fönster är bara några meter ifrån platsen där polisen stod när han blev skjuten. Hur reflekterar du kring din egen säkerhet här? Man blir ju såklart orolig. Man vill ju helst inte tänka på det egentligen överhuvudtaget. Men jag vet inte, det är overkligt. Alltså att man hade kunnat få något vid sitt fönster. Det var det första mamma sa till mig när jag ringde henne på morgonen efter. Av att du hade kunnat stå där, du hade kunnat få det på dig. Så. Hur ser du på framtiden? Många andra vi har pratat med säger att de bara vill flytta ifrån. Hur resonerar du? Ja, jag har letat under en längre period efter andra boenden och ska ta tag i det på riktigt. Jag känner mig inte alls trygg i området rent generellt av olika anledningar. Det har varit väldigt mycket liv både kring skottlossningar, sånt som man liksom har hört in på natten, och även att det är människor runt omkring som både bankar på fönster och hänger rent allmänt runt om. Jag har känt mig väldigt utsatt med att bo på markplan. Och, ja. Vad skulle krävas för att du skulle kunna känna att du skulle välja att bo kvar här då? Oj, det vet inte. Jag är ju mest kvar för att jag jobbar i Göteborg. Om jag inte hade jobbat här och trivts jättebra på min arbetsplats så hade jag inte bott kvar. Det ska krävas väldigt, väldigt mycket. Men just i den här lägenheten och det här området, det finns inte en chans för min del av att jag överväger att bo kvar här frivilligt. Gör det inte.